Är det jobbigt att hänga sig, Moa? Ja, du ska ha en kniv mellan tänderna. Var är kniven? Pirater, jag vill inte fan. Ja, men indianer simmar ju så. Tarsan, indianer, pirater. Jag tänkte komma upp nu. Vill ingen bada mer? Du? Jag vill ha badsällskap. Men, de här kommer bli väldigt blöta, men det gör jag kanske inte.